Jag heter Cecilia Nordin van Gansberger och jag jobbar nu på näringsdepartementet med global livsmedelsförsörjning och antimikrobiell resistans. Världen kommer överens om de nya hållbarhetsmålen. Vad som är verkligt nytt där? Man är lite på avstånd från det här så kanske man tänker men nu har de liksom kommit fram till någonting i FN. Nej, det här är faktiskt genomgripande nytt. Det är medlemsstaterna som tillsammans har jobbat ihop de här målen. De gäller för alla länder, inklusive Sverige. Men vad som är viktigast är att vi alla är medvetna om hur situationen ser ut och hur den skulle kunna vara. Och att vi då gör vad vi kan på varsitt litet ställe och går tillsammans mot en bättre framtid. Och det var som är annorlunda nu. Tidigare så fanns det många som jobbade på sina håll. Men nu har ju världen faktiskt samlats och kommit överens om någonting som ska gälla för alla länder över hela jorden och att vi ska jobba tillsammans de hållbara utvecklingsmålen. Vad jag främst tror jag tar med mig det är engagemanget. För att det märks att alla personer som är här, de har sina aktiviteter, de brinner för dem. Plus att de vill samverka med andra för att åstadkomma väldigt mycket bra för Sverige och för faktiskt världen också i framtiden. Och det är väldigt svårt för att jag tycker modellen som ni har här där folk själva definierar vad man ska berätta om eller diskutera, för det är de viktiga frågorna. Och jag tycker alla de frågor som kom upp här var viktiga och intressanta. Därför att mat och livsmedel är ett väldigt tvärsektoriellt arbete. Och då måste man titta på olika sektorer och jobba på alla för att komma framåt totalt sett. Jag tycker att en sak som man bör alltid ha i minnet, det är hur man kan arbeta över hela livsmedelskedjan med matsvinnet, som är alldeles för stort i dagens läge. Tack!